Hejsan och välkomna till ett kort avsnitt utav Hembryggning för alla. Vi ska ju lotta ut den här som jag lovade nu i mellandagarna. Vi ska lotta ut den här flädersiden som vi testade att kolsyra om egentligen med extra jäst, turbojäst som ni kanske kommer ihåg. Så jag har gjort en flaska här, gjorde en ny etikett igår. Den blir inte jättesnygg, men det finns ett exemplar av den här etiketten i hela världen, så att håll till godo. Jag tänkte testa den, men ja, den blev inte så snygg, men i alla fall. Ni får den ändå, det är den här vi skickar ut då. Bara för skojs skull, säkerhets skull och för att jag vill smaka på den här sidan igen, så ska vi då göra en kontroll utav den här sidan som jag kommer till alldeles strax. Jag vill nog inte kalla det sidor egentligen. Men vi har ju kolsyra. Jävla helvete! Som ni ser då så har det kolsyras då. Kanske lite väl mycket kanske. Men så där ser den ut. Nu rördes det väl upp lite mycket botten sats kanske lite. Det är ju ingenting som påverkar smaken i sig. Det ska ni veta när ni brygger någonting förresten. Och det blir en bottensats. Det är liksom, visst det är jättefint att ha en jätteklar fin brygd så. Men det påverkar ju inte smaken märkvärt om det råkar komma upp lite så som det gjorde här nu, där det blir lite grumligt liksom. Det är inte hela världen, så att det ska vi inte vara rädda för. Fan vad, jag har nog aldrig fått så mycket kolsyra i någon brygd som det var i den här flaskan. Det har jag aldrig pist över någon gång förut för min del. Men kolsyran är perfekt. Nu har jag fått lugna ner sig lite. Men det jag tänkte säga då med den här sidan då, och det vill jag ska tänka på, den som vinner den här flaskan tänker på det, att det här kanske inte är en, jag skulle vilja kalla det mousserande istället. Det är mycket mer smak, vinsmak än vad det är på sidor. Och det beror väl mycket på att det är liksom 0% socker i den här. Så att jag tycker att den här får gå som mousserande istället. Och den är ju fan, den är jävligt god som mousserande. Ja, det är ju en definitionsfråga. Men vem vinner den här då? Det ska vi se här. För att här har vi en liten skål med alla 14 personer som var med, så att det är ju lite coolt här. Det är ju nästan ett givet chans att ni vinner nu då, ni som var med och tävlade. Så vi drar väl ett namn här, ska vi göra. Ja, det var bara ett. Där kom den. Oj. Spännande. Nu var det ju tänken att ni kanske skulle få den här till nyår då. Och det kanske ni får om ni hör av er idag. Den kommer ju blandas upp jävligt mycket nu under frakten den här, så att jag skulle ändå rekommendera att ni inte tar den här på nyår ändå, utan låter den stå. Låter bottensatsen sätta sig och så i kylen liksom. Så får den stå några dagar innan ni smakar på den. Så, men vinnaren då, den lyckliga vinnaren utav den här sidan, får vi väl kalla den då, i och med att playlisten heter så. Det är en person som kallar sig för Kecke. Så hon eller han vann då den här sidan, så hör av dig till mig. Skriv en kommentar under videon, eller så skickar du ett mail till... Jo, du skickar ett mail. Du kan skriva din adress
i kommentarsfältet. Skriv ett mejl till hembryggningforalla@gmail.com. Och bara för att visa att jag inte fuskar här nu så har vi den andra lappen vi tappar på bordet här. Det är Ted. Och så har vi väl en liten till då för skojs skull. Det blir lite shoutout så här till kanalens mest hängivna följare, känner jag. Jonas Ragnarsson. Och så vidare. Vi tar väl en till. Så Kecke skriver ett mejl till som sagt hembryggningforalla@gmail.com och så, så skickar jag den här till dig så fort som möjligt. Och vi ska spelas in lite mer videos här idag, så att håll ögonen öppna framöver. Och jag har faktiskt även skapat en Facebook-sida idag som heter Hembryggning för alla. Så vill ni gå med i den så kan ni ju söka upp den på Facebook bara. Jag tänkte att YouTube är ju ganska dåligt på just med kommentar, och det enda som kan posta saker det är jag själv. Så att jag har faktiskt skapat det här som en grupp då, så att där kan ni gå in och ställa lite frågor ifall ni har lite frågor om brygga hemma och sådär. Och då kan ju andra svara, inte bara jag. Så att det kan nog bli lite kul, bättre lite community-känsla på Facebook. Faktiskt kan jag tänka mig. Så om ni har lust så sök upp Hembryggning för alla på Facebook. Gå med i gruppen och så ses vi både där och i kanalen inom kort. Så ha det gott så länge och Kecke, ha av dig. Hej hej.